Sådär, här så har jag Lisa och Sandra som har jobbat med en uppgift då. x-2 plus 1, plus 1 Den ena har löst den här ekvationen fel och den andra har löst den rätt. Vem har löst den korrekt? Här så skulle jag eh, göra på följande sätt. Jag skulle faktiskt lösa ekvationen själv och se vem som har löst den på samma sätt som jag eller vem som i alla fall får samma svar som jag får. Jag ska även visa ett annat sätt som man kan se då vem som har löst den. Så Jag tänker lösa den här uppgiften på två sätt. Så Jag skulle skriva så här. Då. 2, 1 plus x är lika med 1. Då får vi ett x där minustecknet är kvar. Multiplicerar in tvåan i parentesen. Så 2 plus 2x är lika med 1. Ta bort parentesen, byter alla tecken så x minus 2 minus 2x är lika med 1. Så x minus 2x det är minus x minus 2 är lika med 1. Jag adderar 2 på båda sidor så får jag minus x är lika med 3. Och så sen så vill jag då få det här positivt. Så då tar jag och multiplicerar med minus 1 på båda sidor. Så jag multiplicerar med minus 1 Och då får jag att x är lika med minus 3. Sådär, så den som har löst det här korrekt är ju då Sandra eftersom att hon får samma svar som jag får. Och Då är det svaret då på uppgiften. Svar Sandra har löst uppgiften korrekt. Och Det här kan man ju göra då om den här ekvationen är en ganska enkel ekvation. Skulle den vara komplicerad så skulle det ta tid för mig att lösa uppgiften. Och Då finns det ett annat alternativ som är mycket mer tidseffektivt. Och det är ju att kontrollera lösningen. Så Jag börjar med att kontrollera Lisa. Och Om nu Lisa Lisas lösning skulle vara rätt så ska jag kunna sätta in x värdet 1,5 här på vänstersidan och få resultatet 1. Jag vet att högerledet är lika med 1. Så jag tittar var vänsterledet är om x är lika med 1,5. Så då får jag då 1,5 minus 2 parentes 1 plus 1,5 slut parentes så jag får 1,5 då minus 2 och 1 plus 1,5 det är ju då 2,5. Sådär. Så här har jag ju då 1,5 minus 2 gånger 2,5 och det är ju ingenting annat än minus 3,5 och då stämmer ju inte högerledet vänsterledet. Så det här är då inte korrekt löst. Så Lisa har fel i sin lösning och då gör vi samma sak med Sandra. Eh, x är lika med minus 3. Då tittar vi på högerledet. Det ska ju vara lika med 1. Så vänsterledet, det får jag då om jag sätter in då hennes lösning. Minus 3, minus 2, parentes 1, minus 3 lika med. Jag får då minus 3. Och så sen då 1, minus 3, det är minus 2. Så jag får minus 2 multiplicerat med minus 2. Och det här då minus 3 plus 4 lika med 1. Så här, så stämmer det ju att vänsterledet är lika med högerledet, så sandra har räknat rätt så den här kontrollen kan man med fördel göra om uppgiften är lite komplicerade. Vill man då själv se hur man skulle lösa den så löser man den korrekt. Och Den här lösningen har jag sedan nytta av när jag ska svara på nästa uppgiften. Vilket, vilket fel finns det i den här lösningen? Då är det bra att själv ha löst den så att man får ett grepp om hur, hur man ska lösa en sån här uppgift.